kväll alltså. Och jag kom dit och jag var jättenervös. När jag blev nervös så blev jag tyst. Så det kan ju vara skönt ibland. Kan ju vissa tycka. Ja, och då så, när vi åkte dit och jag blev tystare och så när vi kom dit så träffar vi då de här som ska spela. Och det är jag, Magnus, den andra prästen Karl, den andra prästen Viktor Forsman, Daniela Åberg, Louise Gunnarsson, vem var det mer som var med? Simon Knutsson, den unge distriktskonsulenten och vältränade på distriktet Saltsyd, Sverige. Och Max Arvidsson, han var ju på väg upp i elitserien i fotboll, så att också vältränad och ung. Och sen när vi kommer dit så får jag reda på att en annan är på väg dit också. En kille som heter Alex Åberg. Alex Åberg, det här är okej för honom, alltså, han skulle egentligen varit här så jag skulle liksom, men jag ser inte honom här nu. Men Alex Åberg, Lennart, får jag låna dig? Kom upp, är du snäll. Alex Åberg är en ung man som är jättelång. Ungefär som Lennart. Om du bara står här i det, så, liksom, och så här. Och också väldigt tränad. Om vi plussar på Lennart på, så här. Du kan, ungefär i den här nivån, alltså axelbredd är han. Alltså du är också väldigt vältränad, men så. Tack. Den och jag kände bara så här. Och så när de började, du kan gå ner. Tack Lennart. En applåd. Och när hon började gå igenom säkerhetsföreskrifterna och säkring och man skulle ha grejer på så här, och jag bara säger, det här går inte. Bara lyssna Marilis, lyssna. Liksom, var nu med här, vad är det de säger? Och så säger hon, ta på er handskar, och man fick sån heldräkt och mask och sånt. Då börjar Alex, för då säger de så här, om man får en sån kula på bara huden så kan det liksom skära upp huden. Och jag bara, ner och täck och med halsskydd och allting. Då börjar Alex och kavla upp armarna så här. Så gör han och kavlar upp liksom. Så. Och så visar sig att vi ska spela de gamla mot de unga. Och då hamnar han i det andra laget naturligtvis. Och jag tänker, han kommer att döda mig. Så är det. Jag var inte så rädd för de andra, men så. Men jag har blåmärken här. Det var värt det. Det var jätteroligt. Superkul. Men när jag står liksom bredvid honom och jag ser på honom, så kommer ett bibelord till mig ifrån Jesaja 13. I Jesaja 13 så talas det om Herrens dag. Om när Guds arm liksom ska komma över och liksom verkligen förinta alla fiender och så här. Och så står det så här, jag måste citera rätt så att jag säger rätt så här. Då, så här står det i Jesaja 13:7. Då förlamas alla händer, allt mod rinner bort. Och så kände jag när jag stod där innan. Jag stod liksom så här och tittade upp på honom och bara kände, bokstavligt talat kände jag hur modet rann här uppifrån och ner igenom och ut genom mina fötter. Så. Och jag var tvungen att spela kanske en eller två matcher för att överhuvudtaget liksom få till att nej, men jag kommer nog antagligen inte att dö den här torsdagen. Så, utan det kommer vara någon annan gång. Vi hade väldigt roligt. Men jag vet inte hur det är med dig i ditt liv. Om du ibland kan vara så att du befinner dig i situationer där du upplever hur modet bokstavligt talat bara rinner ur dig. Det kan vara en situation kanske på ditt arbete, kanske i din familj, kanske i olika omständigheter där du fullständigt, det är som om du får ett knytnävslag rakt in, vet man, får en sån riktig, och där man känner, där rann allt mitt mod ur mig. Israels historia, hur Gud handlar med sitt folk och vad som händer med Guds folk. Vi kan dra så mycket lärdomar av det. För vi tänker ofta att, ja, är jag kristen? Jag tänker ofta, då ska allting, det ska gå så bra för mig alltid. Och jag ska ha det så bra alltid. Men när vi tittar på Israels folk och Guds, liksom det som Gud gör med dem, så är det ofta att de hamnar i enorma katastrofer. Och har det väldigt svårt och kämpar otroligt mycket.
Och det står ofta att Guds folk tappar modet. Att de tappar modet. När man läser Guds folks historia, så finns det en viss period som för mig alltid har varit en av de största katastroferna som hände. Och det är på 700-talet så deporteras stora delar av det judiska folket. Man börjar med de rika, med de mäktiga, med ledarna. De lägre lämnas kvar i landet. Och så deporteras de till Babylonien. Och under vissa perioder så skövlas landet. Jerusalem förstörs. Templet förstörs. Och det verkar som om allt är ute med Guds folk. Allt det som de har sett som heligt, som de har sett upp till, som de har hållit fast vid, tillbedjan av Javé, tillbedjan utav den helige guden, tas ifrån dem. Och när det tas ifrån dem så är det också som om modet rinner ur dem. Men ur det så kommer det också en återuppbyggnad, och den ger mig hopp. Det sker en enorm återuppbyggnad, men det är egentligen efter 300 år. Och det är också en del i att ha perspektiv. Vi behöver veta och kunna vår historia för att ha perspektiv i våra liv. Det är så lätt att vi vill ha saker nu, att det ska ske nu. Men efter ungefär 300 år så börjar där en återuppbyggnad igen i Israel och i Jerusalem. Och två som får vara frontfigurer i detta är Nehemja och Esra. Och det sker en återuppbyggnad både utav Jerusalem som är fullständigt förstört och muren är förstörd. Men det sker en återuppbyggnad utav muren, och det sker också en andlig återuppbyggnad. Men så står det så här i Esra 4. Folket i landet gjorde allt för att judarna skulle tappa modet och avskräckte dem från att bygga. Folket i landet gjorde allt för att judarna skulle tappa modet och avskräckte dem från att bygga. Kan inte du och jag också känna så ibland? Att det är så mycket i landet, det är så mycket i vårt liv, så mycket i vår omgivning som vill avskräcka oss från att bygga. Och bygga det som är viktigt, det som verkligen betyder någonting. Det är för jobbigt. Det tar för mycket tid. Det är för mycket motstånd. Det mötte Nehemja och den mötte Esra flera gånger. Men jag vill ge er en uppmuntran och en hälsning ifrån Herren idag. Att inte ge upp att bygga. Att inte ge upp att bygga på Guds hus. Och det handlar inte om att vi ska bygga något stort för vår egen skull. Utan det handlar om för evangeliets skull. För att människor behöver höra talas om Jesus. Och få möta den levande guden. Det behöver varenda människa i det här landet. Det är inte bortkastad tid. Det är inte förgäves det som vi gör. Och även om vi möter motstånd, så tappa inte modet. Utan fortsätt att bygga för någonting som är mycket större. Och har mycket större värde än vad vi överhuvudtaget någonsin kan skapa oss själva i våra liv. Vi behöver få mod som lärjungar till Jesus idag. Vi behöver liksom skaka av oss ofta menlöshetens mantel som vi så ofta tar på oss. Som jag så lätt tar på mig. Och som den här vardagen och som det här livet liksom lägger på oss. Skaka av oss det och fyllas med mod. Att våga stå ut. Det finns en annan kille som också blir drabbad av det här med att bli bortförd till Babylon.
han. Han heter Daniel och han har en hel bok i Gamla testamentet. Daniel var en smart kille, en ung kille. Troligen en del bibelforskare säger att de tror inte att han var mer än 12-15 år när han blev utvald. Och det står så här i Daniels bok kapitel 1. En dag så gav kungen Nebukadnessar i uppdrag åt Ashpenas, alltså vilka namn, Ashpenas, ja, sin överste kammarherre att välja ut några israelitiska prinsar och ädlingar. 4 unga män utan lyte, ståtliga att se på, bildade, kunniga och kloka, väl lämpade för tjänst i det kungliga palatset. Så det var så härligt, tänk om man skulle göra en annons, arbetsannons liksom. Vi vill ha en pastor utan lyte här. Ståtlig att se på och så vidare. Det har vi ju så att säga. Men i alla fall. Kungen bestämde också att de dagligen skulle få undervisning i kaldernas litteratur och språk. Och kungen bestämde också att de dagligen skulle få mat och vin från hans eget bord. Vilken ära. De skulle utbildas i 3 år och därefter träda i kungens tjänst. Bland dessa befann sig Daniel, Hanania, Michel och Azaria. Alla från Juda. Överste kammarherren gav dem nya namn. Daniel fick heta Beltsassar, Hanania kallades Sadrak och Michel Metsak och Ashra Avenego. Daniel var emellertid fast besluten att inte göra sig oren genom mat och vin från kungens bord. Därför anhöll han hos överste kammarherren att slippa det orena. Och Gud lät Daniel möta välvilja och förståelse hos överste kammarherren. Jag har tänkt på många gånger vad det är som gör namnet Daniel. Det var okej för honom att hans namn blev utbytt. Vad står namnet? Namnet var egentligen kopplat till varje gång som de hörde sina namn. Så var det kopplat till att de var Israels folk, de var judar och de tillbad den levande guden. De tillbad Javé. Så vad gör kungen? Han plockar bort deras namn och ger dem babyloniska namn. För att ni ska inte bli påminda utav det. Och det var okej för Daniel. Där gjorde han ingenting. Men han var fast besluten, stod att inte orena sig med maten. Var inte namnet viktigare? Maten som kungen åt var avskild till de kaldeiska gudarna. Så att när Daniel vägrar att äta av den maten så handlar det om att det handlar om att Gud är helig. Att han vill inte orena sig och att han vill inte äta kött som är från de andra gudarna. Det handlar om vem Gud är. Det är där han säger stopp. Det är där han står ut. Namnet var okej. För det handlar om han själv. Men när det handlar om Gud, där säger han stopp. När det handlar om Guds helige, vem han är, då säger han stopp. Att stå ut. Och Daniel gör detta vecka efter vecka. Vi kan ibland få mod att kanske göra säga till någon gång. En gång. Men hur ofta äter man? Ja, minst 3 gånger om dagen, va? Eller hur? Och under varje dag, minst 3 gånger om dagen, så står Daniel ut. Han står ut. Han avskiljer sig från alla de andra. Det krävs mod. Det krävs mod. Och här, vad är det du är fast besluten i ditt liv att följa? Vad är det som du inte kan kompromissa med? Där tror jag vi behöver bestämma oss långt innan än vad vi faktiskt är i situationen. Vad är det som du behöver göra? Har du bestämt dig för, är du fast besluten med att nej men jag, när alla andra snackar skit på jobbet, jag gör inte det. Dit vill jag inte gå. När andra gör så här och tycker det här är viktigt. Nej, det gör inte jag. Vad är du fast besluten i att stå ut i? För att du vill ära Gud. För att du vill vara annorlunda. Vet ni att som kristen så står det att vi ska vara heliga.
Helig betyder avskild, ställd åt sidan. Alltså inte som alla andra. Om vi hela tiden bara smälter in, bara passar in, så är det någonting i våra liv som inte riktigt stämmer. Att vara en lärjunge till Jesus handlar om att vi följer en annan herre än den här världens. Än vad alla andra tycker och tänker. På vilket sätt är du avskild? På vilket sätt står du i? Och då menar jag inte att man ska liksom vara allmänt märklig. Det är inte det jag liksom så. Utan stå ut därför att vi vill ära Gud. Men så lever vi våra liv och så är det så lätt att tappa modet, eller hur? Är det någon som har tappat modet någon gång här inne? Ja, det var 1, 2, 3. Ja, det var några stycken. Precis som jag. Jag vill att du ska få följa med mig till några människor som Jesus möter. Där han kommer med en väldigt tydlig hälsning om att tappa inte modet. Den första är en man i Matteus evangeliet. Matteus 9. Där står det så här. Sen det kommer upp. I Matteus 9:2. Han steg i en båt och for över till sjön till staden där han bodde. Där kom de till honom med en lam man som låg på en bår. När Jesus såg deras tro sa han till den lame: fatta mod, mitt barn. Dina synder är dig förlåtna. Vad är det som kan få oss att tappa modet? Jo, synd kan få oss att tappa modet. Och vad är synd? Jo, det är när vi avskiljer oss från Gud. Att missa målet. Vår synd kan få oss att tappa modet. Det finns en jättehärlig och väldigt bra och pedagogisk bild. När man som människor kan befinna sig i två olika rum. Det ena rummet är här borta och det heter Adamsrummet. Adamsrummet symboliserar egentligen alla människor som ännu inte har tagit emot Jesus. Som man är innan man har tagit emot Jesus. Adam, första människan som föll i synd, som vände sig bort ifrån Gud och som gick sin egen väg. Adam, när man befinner sig i Adamsrummet, så är man, ja, då är man långt ifrån Gud. Man lever i synd, man följer den här världens Gud. Det är det här rummet. Här bor alla Adamsmänniskor. Är ni med mig? Vad är det här borta här? Adamsrummet. Bra. Här borta så befinner vi oss i Kristusrummet här borta. I Kristusrummet så då befinner man sig när man har tagit emot Jesus. När man har bekänt honom som herre i sitt liv. Och när man säger att ja, men jag lever tillsammans med dig Jesus. Jag vill gå med dig. Jag vill vandra med dig. Här har vi, vad har vi här? Kristusrummet och här har vi Adamsrummet. Här borta befann sig Marie-Louise Nilsson och så fick jag höra talas om Jesus. Och då helt plötsligt så blev jag förflyttad bort till Kristusrummet. Och här var helt underbart här borta i Kristusrummet. För här var liksom massa godsaker och underbart och här vill jag leva hela tiden. Det var liksom blått och fluffigt och molnigt och blommor och ingen var allergisk och så här borta. Underbart var det så. Och sen så en dag så gjorde jag fel. Jag gick helt emot Guds ord och jag vet det tydligt också. Och då bara nej. Ja, då får jag gå bort till Adamsrummet igen. Jag visste det. Jag fixar inte detta. Här borta i Adamsrummet så var det ganska mörkt, trångt och smutsigt, massa damm. Men så bara, Jesus förlåt mig. Jag vet, jag vill leva för dig. Snälla, ta emot mig. Ja, jag fick komma bort här igen. Så kan vi, det här, så här ska man inte leva. Det är inte att vara en kristen. Så här kan vi ibland lura oss med att okej, jag tar emot Jesus. Men så vet jag, jag gör någonting som är fel. Oh, just det, då får jag bort här igen. Adamsrummet, vad tråkigt. Men förlåt mig Jesus, ja.
då kom jag över här till Kristusrummet igen. Underbart, här var det fluffigt. Och sen så gör jag någonting igen. Jag tänker på den där andra systern som sitter där och får häva sig, tycker jag. Nej, nu gjorde jag fel igen. Så är inte livet med Jesus. Så är inte livet med Jesus. Utan nu är det så här, att när du en dag har tagit emot Jesus, när du bara säger att Jesus, jag vill vara din, då kommer du för alltid att flytta in i Kristusrummet och bo där för alltid. När du väl har gjort det, så är det inte för att då faller du inte tillbaka och bort i Adamsrummet, utan du befinner dig i Kristusrummet hela tiden. Det finns ingenting som du kan göra som liksom, för Jesus är bara puttar in dig hela tiden. Och han säger, du bor med mig. Du är med mig. Du behöver aldrig vara rädd. Du kommer inte falla ifrån. Du är i Kristusrummet hela tiden. För de som är i Jesus Kristus finns där ingen fördömelse. Så det här har varit en sån lärdom för mig. Att veta att jag går i Kristusrummet hela tiden. Och när jag kommer in, det är så lätt att vi har så mycket fördömelse. Eller hur? När vi kommer på söndagen och vi vet vad vi gjorde på lördag kväll. Eller till och med vad vi tänkte eller vad vi sa till den som vi lever med på vägen hit. Liksom. Och så kommer man in på gudstjänsten och så bara, jag är så inte bra så. Men där jag bara är så här, du sträcker på mig och känner bara, Jesus, jag går med dig, du har förlåtit all min synd, korset överbrygger allting, så jag är en stolt lärjunge, inte för att jag är så fantastisk utan för att Jesus är fantastisk och han har betalt varenda synd som jag har gjort, gör just nu och kommer att göra. Och det är det livet som ger oss mod, mina vänner, mod att fyllas med mod. Att vara i Kristus hela tiden. Och vad är det Jesus säger till den lame mannen? Vad är det han berör först? Jo, dina synder är dig förlåtna. Sen så sker det ett utbyte. För då börjar folk runt omkring. Men vadå, vad gör han? Han förlåter synder. Nej, det kan han ju inte göra. Det är bara Gud som kan göra det. Och så hela han, den lame mannen. Vad är det för signaler han sänder då? Jo, vad man tänkte på den tiden, det var att den mannen är lam därför att han har syndat. Är det inte han som har syndat, så är det hans föräldrar i alla fall som har syndat. Eller någon annan, hans farföräldrar. Det är därför han är lam. Tänk dig att leva med den självbilden och ha levt hela sitt liv med det. Att det är jag, det är därför jag är lam. Jag har syndat eller mina föräldrar har syndat. Vad har du som håller dig borta ifrån Jesus? Hur ser din självbild ut? Så lätt att vi tappar modet när vi tänker, när vi har en självbild utifrån vår synd. Utifrån att vi är nu i Adamsrummet. När Jesus vill komma in och hela våra liv utifrån att vi befinner oss i Kristusrummet. Tänk vilken befrielse för den här mannen. När han inte bara rent kroppsligt blir helad, utan själsligt, andligt, socialt blir helad. Hans självbild berör Jesus och han får nytt mod igen. Jag duger inte, jag har syndat för mycket, Gud är arg på mig. Sådana tankar kan få oss att tappa modet. Inte kan väl Gud använda mig? Och där Jesus säger, fatta mod min vän. Jag förlåter dig dina synder. Låt mig få hela din självbild. Du är betald och född på nytt. Jag har friköpt dig, mitt barn. Så säger Jesus, var vid gott mod. Lite längre fram så möter Jesus en kvinna
i Matteus 9. När han är på väg egentligen till en synagogsföreståndare som vars dotter har dött. Och så är han på väg till henne. Men under tiden så är det en kvinna som har lidit av blödningar i 12 år. Bara stoppa där. Det här är en kvinna som lever i ett enormt utanförskap. Enormt utanförskap. Att hon har lidit av blödningar i 12 år innebär att hon har inte kunnat fira gudstjänst. Hon har inte kunnat vara tillsammans med Guds folk. Därför att hon ses som oren. Det är också så att hon fick absolut inte röra vid någon rabbi. Och man såg Jesus som rabbi. Och vad är det hon gör? Jo, då kommer hon bakifrån och rör vid tofsen på hans mantel. Eftersom hon tänker så här, får jag bara röra vid hans kläder så blir jag hjälpt. Jesus vänder sig om och han fick se henne. Och så säger han så här. Fatta mod, min dotter. Var vid gott mod. Din tro har hjälpt dig. Och från det ögonblicket så var hon frisk. Vilken upprättelse. Vilken upprättelse. Ibland så kan vi leva ett liv som distanserar oss ifrån Jesus. Av olika omständigheter. Vi kan tänka att det kan vara att vi har distanserat oss ifrån Jesus utifrån religiösa tankebyggnader. Vi kan ha distanserat oss ifrån Jesus utav besvikelse. Men det här är en kvinna som lever i fullständigt utanförskap. Är det någon här inne som känner igen sig? Upplevelsen utav utanförskap. Det kan få oss att tappa modet. Det är alla de där och jag får inte vara med. Jag tappar modet. Men där Jesus, och ibland så vilken otroligt modig handling hon gör. Hon vet att det hon gör är förbjudet. Och ändå så sträcker hon sig fram och rör vid Jesus. Distansera dig inte från honom. När han bjuder in så bjuder han in alla. Alla. Och till dig som känner dig utanför så säger han välkommen hem. Och var vid gott mod. Var vid gott mod. Tappa inte modet. Lite längre fram i Matteus evangeliet så är lärjungarna ute på öppet vatten. Det blir höga vågor och det blir storm. Och så står det en liten, detta är Matteus 14, så står det en liten mening där det står så här. Strax före gryningen så kom Jesus gående till dem på vattnet. Och när de är där så blir lärjungarna jätterädda. Och liksom, åh, vem är det så här? Och då så säger Jesus också så här. Lugn! Ropar. Jag ser det framför mig och han bara, lugn, det är jag, var vid gott mod. Hälsar han också. Lugn, det är jag, var vid gott mod. Hur kan vi tappa modet i våra liv? Jo, också genom omständigheter. Upplever du som om det är som en storm runt omkring dig? Det kanske är lugnt, ser lugnt ut på utsidan, men inombords så är det som en storm. Eller som om det är som höga vågor som går mot dig hela tiden. Livets olika omständigheter. Där vi bara har en hälsning till dig. Jesus kommer strax innan gryningen. Det är klart att vi vill att liksom allting det ska vara gryning och ljust och fint och vackert. Men han kommer när det är mörkt, då kommer Jesus och han kommer till dig. Trots dina omständigheter, trots det du kämpar med, trots det som kanske känns övermäktigt just nu, så är du inte glömd, du är sedd. Och han säger lugn, lugn mitt barn. Fatta mod, det är jag, säger Jesus. Lugn, tappa inte modet trots omständigheterna. Och så det sista om mod. Det är från Johannes 16:37.
Där står det så här. I världen så kommer ni att få lida. Yay! I världen kommer ni att få lida. Men fatta mod, ty jag har besegrat världen. Fatta mod, jag har besegrat världen. Vad står världen för? I det bibliska språkbruket, så, alltså det kan både stå för världen, alla människor, men det kan också stå för tomhetens välde. Och den här jorden är lagd under tomhetens välde. Och det är en andemakt som står emot varje människa som vill tillhöra Jesus. Och som söker efter människor att komma in i tomhetens välde. Och där är bara tomt att vara. Där är bara tomt. Och vad säger Jesus? Fatta mod. Fatta mod. Och vi kan vara så ledsna över, och vi kan oja oss över människor, våra grannars, våra arbetskamraters ointresse kanske, över Jesus. Vi kan oja oss över kyrkans förfall. Vi kan oja oss över den nedåtgående liksom, trenden i antalet medlemmar i kyrkan och kyrkogångsbesökare. Men in i den våndan och in i den oron som vi så många som jag också kan ha, så kommer Jesus och han viskar. Han viskar till oss. Fatta mod. Jag har besegrat världen. Vi vet slutet på historien. Eller hur? Men ibland så glömmer vi det. Vet ni slutet på historien? Det är att Jesus ska komma tillbaka och han ska skapa en ny värld, ny himmel och ny jord. Och vi ska ständigt vara inför hans ansikte. Det ska inte vara någon gråt längre, ingen död, inga tårar, ingen sjukdom, ingen smärta, ingen svält, ingen ensamhet. Han har besegrat världen. Han har besegrat tomhetens välde. Det blir inte bara tomt. Det blir Jesus. Och han är en soluppgång. Han är så mycket mer än vad vi var. Så. Och vår kallelse som församling, som Guds folk, är att leva ut det livet. Att modigt ta nya steg. För vem har besegrat världen? Vem? Jesus Kristus. Jesus Kristus, och honom tillhör vi. Fatta mod. Ingen kan stå emot Jesus Kristus. Ingen kan stå emot honom. Det handlar om tid. Det är bara en tidsfråga. Ingen kan stå emot honom. Och det är honom som vi tjänar. Det är honom som vi böjer våra knä inför. Att modigt ta det här evangeliet till fler människor, att nå vidare, att nå fler. En av mina livsverser är Lukas 19:10. Människosonen har kommit för att söka efter det som var förlorat och rädda det. Det gör han personligt för människor, men det kan också vara så att han söker det som du har förlorat i ditt liv. Är det så att du har förlorat modet? Är det så att du har tappat modet? Har du tappat tron? Har du tappat hoppet? Också det kommer Jesus och söker i ditt liv. Det som du har förlorat söker han. Det står ett kantigt, grovt kors som världshistoriens mittcentra. Som det absolut modigaste någon någonsin genom alla tider har gjort. Det korset står och vittnar om vem Jesus är och hur långt han är beredd för att gå för att vinna dig. Och för att berätta att han älskar dig. Korset är kantigt och det är grovt. Men det är det modigaste någon någonsin har gjort. Och det står och vittnar om hans kärlek till dig.
Var får vi mod att gå som Guds folk? Jo, vid det kantiga och grova korset. Vid hans fötter. Ingen annanstans. Det du har förlorat kan du bara återfå vid det korset. Var inte rädd, säger Jesus. Jag har förlåtit dig dina synder. Ditt namn är skrivet i mina korsmärkta händer, säger Jesus. Var inte rädd även om det är stormigt i ditt liv. Jag har kontroll på omständigheterna och jag kommer gående till dig mitt i stormen. Mitt i stormen. Fatta mod, min dotter, för ditt utanförskap är över. Jesus säger, välkommen hem. Gå inte på distans ifrån mig utan följ mig nära. Du tillhör och du är hemma. Om någon syndar så har vi en som för vår talan inför Fadern. Nämligen Jesus Kristus som sonar våra överträdelser genom sitt offer på korset. Genom sitt offer på korset. Hans kärlek slutar aldrig, upphör aldrig, sinar aldrig. Den varar till tidens slut. Och du behöver få ta emot i ditt liv det som du aldrig någonsin kan förtjäna. Nämligen Guds nåd. Och eftersom du aldrig kan förtjäna det genom gärningen vad du gör. Så är det heller aldrig någonting som du kan göra för att förminska hans kärlek till dig. Halleluja! Det finns ingenting som jag kan göra som gör att jag faller ur Kristusrummet. Utan jag bor där för evig tid. För alltid är det jag och Jesus, du och Jesus. Be om mod om att stå ut, precis som Daniel. Be om mod att våga bygga, precis som Esra. Även vad alla andra här omkring, runt omkring. Om det skulle vara skitsnack i hela Ängelholm och om dig. Om EFS-kyrkan i Ängelholm. Så fortsätt att bygga. Ge inte upp hoppet. Be om att få mod. Gå vidare. Ge vidare. Be om modet att göra mer än bara förvalta. Och där krävs mod idag. Att gå vidare, att sträcka sig vidare. Fatta mod, min vän. Han är en Gud som går över generationer. Han är dåtidens Gud. Han är nutidens Gud. Och han är framtidens Gud. Det som hände igår kan du inte göra någonting åt. Men det som är just nu, hur du vill leva ditt liv tillsammans med honom. Att frimodigt gå framåt. Det kan du göra någonting åt idag. Och nu så ska vi be och sjunga lovsång. Och det enda egentligen som jag har till er, det är om att jag vill be för er om mod. Mod att våga leva ut Guds kallelse i ditt liv. Mod att bygga och mod att leda människor till Jesus. Lovsångsteamet, ni får jättegärna komma upp. Och nu ska vi gå lite crazy. Hoppas det är okej. Okay. Och är det inte det så kan du prata med mig efteråt i så fall. Jag skulle vilja be för er alla här inne, var och en personligt. Och är det så att alla vill ha förbön så står jag här och ber för er tills jag har bett för alla. Jag ska bara få ett glas vatten kanske under tiden någonstans. Men jag finns här inne så länge ni bara vill. Men jag vill be specifikt för er tillsammans med alla våra härliga förebedjare. Om att få Guds mod in i ditt liv. Och jag tror att här är saker i den här predikan som har berört dig. Där du känner, okej, jag kanske måste bestämma mig innan. Hur vill jag leva ut detta? Hur ärar jag Gud i den här situationen? Jag behöver kanske bestämma mig just nu, här och nu. Och be om att få den helige andes frimodighet, kraft och tro in i mitt liv. För hur olika situationer som jag möter på måndag, på tisdag, på onsdag, på torsdag. Och vi vill be för er med att smörja er med olja.
att få, och det är ett tecken för den helige ande. Och vi vill be för er, alla förebedjare, om att få leva ut Jesu liv i din vardag. Och kanske är det någon här inne som känner att jag är helt modlös. Det är som om jag möter Alex Åberg inför en paintball. Modet rinner ur mig. Och då vill Jesus bara komma och fylla dig just nu med nytt mod. Jag kommer att stå här vid korset tillsammans med resten av förebedjarna. Det kommer även finnas möjlighet för dig att ta emot förbön nere i andaktshörnan. Naturligtvis finns det möjlighet för dig att tända ljus här framme. Skriva bönelappar. Nu är vi i lovsång och tillbedjan. Och jag tänker, kom snabbt så att vi liksom, inte sitter här och väntar. För det är torta efteråt sen också. Så kom. Nu finns det möjlighet för dig att möta Jesus.